Asma, vad tror du om nyhetscafé? Jag tror det är jätteviktigt med dialog, som vi säger alltid. Dialog är jätteviktigt. Och det här man praktiserar dialog. Tack så jättemycket för den här tiden som jag har varit. Vi har lyftat upp olika frågor utifrån ny svensk perspektiv och det gammal svensk perspektiv. Vad tror du om dessa frågor? Det är jätteviktigt till de som kom hit, nya svenskarna eller nya länder, att lära känna de andra som bor här i Sverige. Och det blir jag som säger alltid, vi behöver ett samhälle. Inte olika samhälle som bor tillsammans. Nej, ett samhälle med olika kultur. Tack så mycket.